Nästa punkt kommer att handla om AI och den framtida teknikutvecklingen som det står på agendan. Och det väcker mycket tankar och frågor, så att jag var ju på Peter lite före här och började fråga hur använder Försäkringskassan det här idag och hur har ni tänkt att göra det framöver och vad är det för bra och dåligt med detta och så här. Men han lugnade ner mig lite där och sa det där är precis det jag ska prata om. Så därför tänkte jag att det blir bra. Så att jag tar och presenterar dig här, Peter. Du är IT-direktör, avdelningschef på Försäkringskassan. Vi ska prata om AI. Välkommen. Det är bra det. Har vi kramat ut vad det går att krama ut av digitaliseringen i socialförsäkringen? Försäkringskassan var ju väldigt tidigt ute med just det, digitalisering. Och kan vi samtidigt förbättra servicen, effektivisera förvaltningen och bli bättre på att bekämpa bidragsbrottsligheten? Och nu pratar jag verkligen alla pratar ju om AI, artificiell intelligens, och nu kanske framförallt det som kallas generativ AI. Och är det månne svaret på de här utmaningarna och framtida utmaningarna? Jag heter som sagt var Peter Hagled, är chef för Försäkringskassans IT-verksamhet, och vi som har IT som huvudprofession, vi ägnar en hel del tid åt att fundera just kring de här frågorna. Vart kommer teknikutvecklingen ta oss de kommande åren, eller kanske kommande decennierna till och med? Och jobbar man dessutom på Försäkringskassan så kopplar vi ihop det här mot de förmåner och försäkringar som finns inom socialförsäkringen. Och det är precis det jag tänkte prata om. Och jag tänkte ta utgångspunkten i några konkreta exempel på vad vi på Försäkringskassan har utvecklat och använder i den operativa driften, eller håller på att utveckla, eller till och med vill börja utveckla. Och jag kommer också tillåta mig att delge en del funderingar kring vilka möjligheter och begränsningar och en del hinder vi måste hantera med anledning av teknikutvecklingen där. Och därmed också AI. Och ni får hålla till godo med mig. Normalt sett hade jag kanske tagit lite sparringpartner av kollegor, de som jobbar verkligen med tillämpad AI. Men i dessa ekonomiskt restriktiva tider så får ni hålla till godo med mig, som sagt var. De finns nämligen uppe i Luleå och Sundsvall huvudsaker då. Ja, jag nämnde ju då att Försäkringskassan var tidigt ute med digitalisering då. Men mycket av det vi gör idag präglas faktiskt fortfarande av de första 70-80 åren sedan de första lagarna kring sjukförsäkringen stiftades 1891. Då. Det vill säga en allt igenom manuell handläggning. Datorstödet var initialt ett beräkningsverktyg, och sen när vi kom igång med digitaliseringen så gick den i stort ut på att härma de manuella processerna och rutinerna. Och det arvet lever vi fortfarande med idag. Det vi har sett den främsta utvecklingen de senaste åren är väl framförallt i kundmötet, och när man möter Försäkringskassan på webben eller i mobilappar. Men på insidan präglas fortfarande väldigt markant av den manuella handläggningen då. Blanketter, ärendemappar och pärmar har i och för sig ersatts av digitala formulär, pdf-filer och digitala journalanteckningar. Men det är fortfarande väldigt lika och detaljerade instruktioner som styr varje steg i handläggningen. Men vi har också exempel på där stödet från början har utformats med en mycket hög grad av automatisering. Och till exempel i tandvårdsförsäkringen har vi idag en automatiseringsgrad på 99%. Faktum är att det är över 99,9%. Från det att du stiger upp från tandläkarstolen där och går fram och ska betala, så har Försäkringskassans system räknat ut exakt vilken ersättning tandläkaren ska ha och vad du ska betala som privatperson då. Och det baseras då naturligtvis på vilken behandling du har fått, men också vem du är. Om högkostnadsskyddet ska slå till,
och om du har rätt till subventionerad vård och så vidare. Men den höga automatiseringsgraden öppnar ju också upp för nya sätt att genomföra bedrägerier och brott. Ja. Och det här måste vi också hitta ett sätt att skydda oss mot. Och vi har därför då utvecklat ett system för att riskbedöma patientbesök. Och då systemet kallar vi då RAKUR. Vi ska ju ha fina namn på allting då. Ramverk för bedömning av kundbesök och risk står det för. Och med det då så analyserar vi varje kundbesök eller patientbesök och tar fram en sannolikhet för att det har begåtts felaktigheter just i det besöket då. Och vi tittar på drygt 500 olika variabler och som resulterar i faktiskt drygt 200 olika egenskaper som utmärker då de besöken som har lett till felaktiga utbetalningar. Och det här kan gälla både från patientsidan och från kliniken i den här frågan. Hur som helst, trenden är i alla fall tydlig. Mer och mer av handläggningen kommer att stödja av allt mer avancerade IT-stöd. Och vi internt brukar beskriva det här som en resa från ett blankettbaserat ärendefokus till ett informationsdrivet individfokus. Och vi pratar på samma sätt om att gå från ärendecentriskt till ett datacentriskt betraktelsesätt. Nils Öberg var inne på det redan innan här då. Och egentligen är det inte så svårt att beskriva vårt uppdrag på Försäkringskassan på principiell nivå. Vi samlar in information, vi bearbetar den där informationen i det vi kallar då handläggning. Vi beslutar och sen sprider vi information om beslutet. Och vanligtvis då tillsammans med att vi uppdrar åt en bank att betala ut en ersättning. Och det som driver det hela framåt är återigen information som i sin tur byggs upp av data då. Och alla pilar i den här bilden innehåller någon form av dataöverföring. Och en pil är ju matematiskt sett en vektor, det vill säga i det här fallet innehåller den en storhet då, i form av informationens innehåll, men också en riktning med en sändare och en mottagare. Och för informationsinsamlingen så är ju Försäkringskassan givetvis mottagaren. Medan sändarna kan vara ganska många. Men idag, och det här återigen var Nils inne på, är det nästan alltid den person som ansöker om bidraget eller försäkringsutbetalningen. Och här längst ut till vänster på den här bilden borde det stå kunden har fallit bort här då. Och man kan naturligtvis diskutera just begreppet kund, men det går jag inte in på här då. Men det som avses i alla fall är den person som idag lämnar alla efterfrågade uppgifter, och det görs då som sagt var på heder och samvete. Och historiskt har den här nog funkat ganska bra på grund av en hög grad av social kontroll och stor personlig kännedom även hos Försäkringskassan genom den lokala närvaron i lokalkontoren. Och idag med en allt mer centraliserad handläggning där vi som individer blir mer anonyma, kombinerat med en på populationsnivå åtminstone eroderande social kontroll, skapas nya utmaningar. Och det här är jättestora samhällsfrågor som rimligen bör tilldra sig forskning och djupa analyser. Men en iakttagelse som jag gör ungefär nu lite drygt 1,5 år in på det jobbet som jag har är att när staten tar in pengar via beskattning är kontrollen en helt annan än när samma stat betalar ut pengar. Skatteverket, jag vet inte, ni kanske läste i morse här, det var ju en ny sån här nu tappar jag ordet. Man har gjort en koll över myndigheternas, inte bara myndigheter utan det var olika institutioners förtroende, tack, att man tappar ett ord, ja. Förtroende, att Skatteverket i vanlig ordning låg väldigt högt där. Och jag tror en grundorsak till det är att de nu sedan ett antal år tillbaka
plockar informationen från källan, från arbetsgivare, banker med flera. Samtidigt som det borgar för korrekta uppgifter så bygger ju det på servicenivån. Numera deklarerar man ju med att svara med ett sms. Jag ser ut över folkhavet eller att ni var nog med så tidigt så att ni var med när man satt med långa listor och utdrag från en massa sådana saker. Så att servicenivån har ökat gentemot oss skattebetalare. Och därför också har ju då förtroendet för myndigheten, i det här fallet Skatteverket, ökat markant. De ligger ju på topp där. Och tänk då om vi skulle kunna göra likadant, eller åtminstone i högre grad än vad vi gör idag, när vi inom socialförsäkringen och staten betalar ut pengar. Att vi hämtar in uppgifter från nyss nämnda då, Skatteverk, men också arbetsgivare, skola, förskola och så vidare. Notera då här pedagogiken med tjockleken på pilarna här. Vi vill alltså hämta in mer information från partners då. Och det är ju som sagt var inga småbelopp vi pratar om. Var det 230-240 miljarder förra året? Men det stannar inte vid socialförsäkringen. Med en effektiviserad och ändamålsenlig informationshantering finns stor potential för hela staten, hela den offentliga sektorn, ja hela Sverige faktiskt. Ett exempel som vi har jobbat med och som skulle ge stora vinster även inom hälso- och sjukvården är en sammanhållen och digitaliserad intygshantering. Försäkringskassan är en mycket stor mottagare av intyg och olika former av medicinska underlag. Och därför har vi också tillsammans med E-hälsomyndigheten tittat just på intygshanteringen och vad vi skulle kunna göra åt den då. Det är så att individer behöver intyg från vården i många situationer och gentemot ett brett spektrum av mottagare. I stor utsträckning är det dessutom individen själv som måste initiera, koordinera och säkerställa att rätt intyg utfärdas och med rätt innehåll. I de flesta fall är också individen själv bärare av själva intyget i pappersformat. Och det är samtidigt svårt att få en överblick över utfärdade och delade intyg eftersom det inte finns någon sammanställning någonstans. Så det är väl tveksamt om individen har varit i fokus när man har utformat den här hanteringen. Hur ser det då ut för utfärdaren, oftare läkaren då? Ja, det är så att hälso- och sjukvården och inkluderat då företagshälsovården utfärdar idag ungefär 200 olika former av intyg. Och det är inte självklart för utföraren, då oftast en läkare, att veta vilket intyg, vilken information och vilken mottagare som är aktuell då. Det är också svårt att veta vad som är viktigast att dokumentera vid varje givet tillfälle. Och dessutom är ju förutsättningarna för en dialog kring innehållet och för att lösa ut eventuella missförstånd och kompletteringar, ja, de är ju ytterst begränsade. Och idag är det faktiskt så också att det är bara ett fåtal av de här 200 intygen som kan tillhandahållas digitalt utan att det är några pappersutskrifter i något led egentligen. Och IT-stöden dessutom som man har inom hälso- och sjukvården varierar också stort och ofta behöver då liknande eller kanske till och med samma information matas in i flera system. Och det här leder ju naturligtvis till ineffektivitet och att information riskerar att bli urvattnad, det vill säga få försämrad kvalitet. Så det är väl tveksamt om läkaren har varit i fokus när intygshanteringen har utformats. Slutligen har det då varit mottagaren som har varit i fokus. Det sägs ju ofta och med all rätta att all kommunikation sker på mottagarens villkor. Är det då så för den information som förmedlas via intyg? Nja, det skulle jag väl inte säga. Mottagarna är många med väldigt olika förutsättningar dessutom. Från den stora myndigheten som Försäkringskassan till det lilla privata företaget. Och för Försäkringskassan är det definitivt en utmaning att hantera
alla de pappersintyg som utfördas. Vi pratar liksom hundratusentals. Och de kommer då in till myndigheten via postgången, sorteras, skannas och förs in i de digitala systemen. Och väl där inne då så kan det krävas manuella överföringar mellan olika system. I bästa fall stött av någon sån här klipp- och klistra-funktionalitet och i värsta fall via att man måste knappa in det igen. Läsa på en skärm och knappa in i en annan skärm eller en ruta. Då. Nej, så att mottagarna har inte heller varit i fokus för det här systemet kan jag säga. Och faktum är att intygshanteringen är ett system med stora brister idag, så vill jag hävda. Så tänk istället om vi kunde skapa ett ekosystem för intyg och informationsöverföring som frigör tid och ökar kvaliteten. Tänk om läkaren bara hade ett system att jobba i, kanske journalsystemet då. Och tänk om det vore lätt att hitta vilka intyg som finns och tillgängliggöra informationen om det. Och tänk om det vore enkelt att samla och dokumentera den informationen som mottagaren behöver. Och vi har faktiskt räknat lite grann på det här. Om läkarna skulle kunna lägga 30% mindre tid på att skriva de här intygen så skulle det frigöras tid som motsvarar 2000 heltidsarbetande läkare i Sverige. Tänk vilka besparingar vi skulle kunna göra. Och det här är bara bland de utfärdade läkarna. Även på mottagarsidan finns såväl tidsvinster som kvalitetsförbättringar att hämta hem. Snabbare beslut med högre kvalitet och förbättrad rättssäkerhet kopplat till det. Ja, hur skulle då ett sånt där ekosystem kunna se ut? Ja, vårt koncept tar utgångspunkt i hur man hanterar det som kallas för öppen källkod, alltså med olika former av öppna och tydliga användargrupper, såna här user communities. Och bilden här, det är ett exempel för att åskådliggöra konceptet, så man ska inte tolka in för mycket i vad som står i de här rutorna och vilka logotyper som finns. Men det vi ser framför oss är ett ekosystem som bygger då på öppna standarder, som därigenom gör att många kan bidra på samma sätt som många och i princip alla kan ju skriva appar och göra dem tillgängliga där appar görs tillgängliga. De heter App Store, Google Play och vad det heter. Skillnaden här är rådigheten, att det är en statlig rådighet över infrastrukturen, plattformen och styrningen. Det är det jag har försökt ringa in inom den blåsträckade delen här då. Och lösningen ska även kunna skala. Det vill säga vi ska kunna börja smått och tillhandahålla mindre funktioner för att sedan växa. Så att inledningsvis, eller om man är ett mindre företag över längre tid, kanske man väljer att kommunicera via ett webbgränssnitt man matar in där. För att sen lite senare då integrera den här informationsöverföringen i sina interna IT-system via såna här dator-till-datoröverföringar, eller det som kallas API i den här bilden då. Och det är ju ingen orimlig tanke att informationen som krävs för att till exempel bedöma arbetsförmåga vid en sjukskrivning hämtas direkt från journalsystemet som finns i vården. Och då talar vi inte längre om 30-procentiga besparingar utan betydligt mer. Så att när information av den här typen görs tillgänglig genom den här slags datahubben då, går det att skapa många nya applikationer. Även många sådana som bygger då på artificiell intelligens. Och ekosystemet möjliggör att många kan bidra med idéer och lösningar. Och det behöver naturligtvis inte vara begränsat just till intygsinformation. Ett användningsområde som vi på Försäkringskassan har tittat på som en del av att sätta individen i fokus. Om ni minns den här strategiska förflyttningen jag pratar om, från blankettbaserat ärendefokus till ett informationsdrivet individfokus. Det är ett utforskande arbete kring det framtida kundmötet. Och vi kallar det här arbetet då vi har samlat det under rubriken Jag i Sverige. Och här har vi valt ett lite längre perspektiv och ibland så får jag frågan exakt vilket perspektiv är det. Det är svårt att säga för vi vet inte hur fort teknikutvecklingen går eller hur den kommer att användas tekniken heller. Och vi har också naturligtvis stor respekt för att det tar tid att ändra
säkerhetslösningar, processer, rutiner, men kanske framförallt lagar. Men vi har inte sett det som en begränsning i det här jobbet, utan snarare ställt oss frågan, vad behöver vara sant för att det här ska funka på det här sättet då? Och inte minst så behövs det då den här typen av informationshubb eller ekosystem som jag pratade om tidigare då. Och vi har tittat på några olika kundfall. Och här tänkte jag visa lite hur ett scenario, vård av sjukt barn, skulle kunna se ut för en förälder. Och här hoppas vi då på att presentationsdjävulen håller sig på behörigt avstånd. Nu ska vi se om vi lyckas med detta då. Hej! Hej Kim, vad behöver du hjälp med idag? Vilma är sjuk, så jag behöver vabba idag. Okej, ett ögonblick. Nu har jag meddelat förskolan att Vilma är sjuk och din arbetsgivare att du inte kommer in till jobbet. Vill du ha kontakt med er vårdcentral? Nej, det är lugnt. Hur kunde det gå så här snabbt och smidigt? Jo, så här. Jag i Sverige är en säker digital yta som utifrån dina behov och önskemål tar hand om dialog med myndigheter, organisationer, vård, skola och företag. Jag i Sverige har en säker och automatiserad dialog mellan olika system så att du inte behöver skicka samma information många gånger. Rätt information hamnar på rätt ställe, utan fördröjning. Det blir enklare, snabbare, mer effektivt och ger en säkrare service. Det skapar också en öppenhet och transparens. Alltid med utgångspunkten att det ska gynna dig som individ. Det fina är att jag i Sverige kommer att kunna följa dig genom livets alla förändringar. Och att du kommer ha full kontroll över vem och vilka i samhället som kan ta del av din information och data. Hej! Hej Kim, vad behöver du hjälp med idag? Nu är Vilma frisk igen. Behöver jag göra något nu eller går vi tillbaka till skolan och jobbet som vanligt imorgon? Du behöver just nu inte göra någonting. Uppgifterna som behövs för att du ska få ersättning för förlorad inkomst kommer att skickas från Vilmas förskola och din arbetsgivare. När uppgifterna kommit behöver du för att få ersättning svara på den avisering som kommer i Jag i Sverige. Toppen, vad enkelt. Ja, noterbart här är ju hur servicen förbättras samtidigt som informationen blir mer korrekt eftersom vi plockar den från källan. Och det blir ju också då naturligtvis svårare att fuska och begå brott, bidragsbrott. Ja, det jag har pratat om hittills har ju handlat mycket om informationsförsörjningen, alltså hur vi tar in information. Och det har jag gjort eftersom informationen är det helt nödvändiga bränslet för en effektiv automatisering, förbättrad service och för att identifiera var bidragsbrottslighet begås någonstans. Men det är sen när vi har tagit emot informationen och påbörjar handläggningen av ärendet, det vill säga bedömer rätten till, beräknar och beslutar som vårt arv gör sig riktigt påmind. Och det är många stuprörssystem eller silos där de drygt 50 förmånerna som vi administrerar på Försäkringskassan, var de bor någonstans. Rent tekniskt, informationsmässigt, men även när det gäller processer och rutiner. Vi har ju dessutom lagliga begränsningar i hur informationen får användas, delas och nyttjas även inom myndigheten. Om en information är inhämtad från den försäkrade i ett specifikt syfte får vi inte nyttja den för något annat. Men det kan ju faktiskt vara så att man både är förälder och är sjuk ibland. Att informationen är inlåst i ärenden och försäkringar är möjligen bra ur ett integritetsperspektiv.
Men det hindrar oss för att åstadkomma den här bättre kundupplevelsen, effektivare handläggning och för att upptäcka felaktigheter och brottsliga upplägg. Och att få full effekt av artificiell intelligens. Men innan jag pratar mer om det tänkte jag kort visa på faktiskt ett lyckat exempel där vi har nyttjat tillämpad AI inom Försäkringskassan. Och det är inom ett annat område och vi har faktiskt haft det här i operativ drift sedan 2019. Vi har nämligen tagit fram ett verktyg eller ett handläggningsstöd för analys av medicinska underlag. Och det har vi gjort inom sjuk- och aktivitetsersättningen. Och ni anar kanske en röd tråd här. Intyg, medicinska underlag med information och data och information som behövs för AI. Men här ser vi att vi är tillbaka på blanketterna. Det är ju faktiskt 5 år sedan vi utvecklade det här då. Ja, när så handläggaren fått in den ifyllda blanketten är det dags att analysera och värdera den här informationen. Vad är själva funktionsnedsättningen och vilken är den faktiska arbetsförmågan? Och underlagen är då ofta omfattande, analysen komplex och med stor språklig variation. Framförallt när det gäller psykiatriska diagnoser som är de absolut vanligaste i de här fallen. För att få en bättre översikt är det faktiskt så att handläggarna ofta skriver ut det här. Även om de kommer in digitalt, men för att få en översikt så skriver man ut det och jobbar med överstrykningspennor. Och som ni ser då, trots att blanketten innehåller ganska tydliga rubriker så är ju informationen spridd under många rubriker då. Och förutom att det här är väldigt tidsödande arbete finns det ju naturligtvis en påtaglig risk att information missas eller kanske feltolkas. Och i det verktyg då som vi har tagit fram, SAMI-verktyget som ni ser här då, så har vi istället låtit AI gå igenom information i de här blanketterna, strukturera den och klassificera den. Vi länkar också till försäkringsmedicinsk information från Socialstyrelsen. Och klickar man sedan på de olika nyckelorden till vänster lyses de upp då i originaltexten så att handläggaren hela tiden ska kunna se sammanhanget då. Och vi kan konstatera att det här har blivit ett mycket uppskattat hjälpmedel för våra duktiga handläggare som jobbar med det här. De har blivit effektivare, men man kan nog också hävda att kvaliteten i besluten har förbättrats då. Och vad var det som då bäddade för den här framgången vill jag nog ändå hävda? Jo, teknik till del, men framförallt samarbete och kunskap. Och då är det samarbete mellan modell- och teknikkunniga inom IT-organisationen och verksamhetskunniga för att ta fram och träna och utvärdera de här AI-modellerna. Men också att vi gjorde ett aktivt val att fokusera just på att bygga upp kunskapen och inte hoppa på en specifik AI-lösning från en specifik leverantör. För AI är ett jättestort område med många olika discipliner och det gäller att ha koll på när man kan och bör nyttja vilken lösning. Och den här kollen då, den bygger naturligtvis på erfarenhet och erfarenhet bygger man över tid. Idag är vi knappt 30 medarbetare på enheten som jobbar hela tiden på jobbet med tillämpad AI. Så vilka hinder finns då för att kasta sig över AI i större omfattning och för att just stödja i att bedöma rätten till beräkna och besluta? Ja, det handlar framförallt om hur vi ska tolka och hantera bedömningsutrymme. Och bedömningsutrymme som finns i lagtexten, i socialförsäkringsbanken i det här fallet då. Ja, vissa delar av det här är ju naturligtvis enkla att automatisera eftersom de kan beskrivas i logiker som kan besvaras med ja- och nej-frågor. Tillhör individen försäkringen eller inte? Och har personen då därmed rätt att ansöka?
Ja, här behövs det ingen AI, det är enkel logik. Och det finns ju även medicinska tillstånd som är ganska enkla att styrka och som är digitala av sin natur. Även här går det ju naturligtvis att automatisera. Och just här är exemplet graviditetspenning då. Men när man sen kommer till att bedöma arbetsförmågan finns det ju naturligtvis ett medvetet bedömningsutrymme för att kunna ta hänsyn då till individuella förhållanden. Att nyttja AI här, AI som bygger på statistik och sannoliga och troliga utfall, väcker då en del frågor och en del dilemman. Får vi? Och i så fall, hur får vi nyttja artificiell intelligens här? Även om det slutliga beslutet fattas av en människa, en handläggare, hur ska man då betrakta de råd som en AI-assistent ger? Innebär det då att man riskerar att förbise någonting individuellt? Ja, det är inte helt enkelt att utreda juridiskt eller ens etiskt. För givetvis kan fel begås även av en människa, men då är det naturligtvis enklare att utkräva ansvar än om man låter en tränad modell, en dator, fatta beslutet eller då ge ett råd om ett beslut. Hur som helst är det mycket viktigt med spårbarhet och att vi i myndighetsutövningen kan förklara hur vi har kommit fram till ett beslut. Och det här är ett område som vi tittar mycket. Jag nämnde ju de här 30 som jobbar med AI. Ja, det här är en som ligger nästan högst på deras agenda att titta på. Hur jobbar vi med det här? Och jag tror mig dessutom veta att den kommande AI-förordningen också tar sikte på mycket av det här. Men det finns också andra tillämpningsområden där ny teknik kan hjälpa oss. Inte minst för att hitta olika brottsliga upplägg då. Och ett sätt som vi tror mycket på är att lagra data på ett annat sätt än vad vi gör idag. Och då lagrar man det i form av grafer, kallas det. Och en graf består av en nod som kan representera ett subjekt. Det kan vara en person, en adress, ett företag. Och sen runt den här noden så finns ett antal kanter då, som är streck i den här bilden, som representerar relationer. Och det kan vara släktförhållanden, ägarförhållanden. Så att i det här molnet då med punkter och streck på den här bilden är det alltså en grafisk representation av en grafdatabas. Och sen genom att applicera artificiell intelligens på det här så kan man mycket snabbt hitta olika mönster och även avvikelser från mönster. Och kopplar man det till tid till exempel så kan man snabbt se vilka som har bott på vilken adress och vilken relation de har haft till varandra. Förekommer specifika företag som indikerar brottslig verksamhet och så vidare. Och de här mönstren eller avvikelser från mönster, om man så vill då, går ju att identifiera mycket snabbt. Och potentiellt då felaktiga utbetalningar skulle kunna stoppas och förhindras innan de görs. Men det kräver givetvis att vi får tillgång till och får nyttja informationen för att fylla på den här grafdatabasen. Och det funkar ju inte heller med alla silosar vi har. Så att det vi gör nu rent tekniskt på IT-avdelningen är att förbereda för att kunna möjliggöra att jobba med information datacentriskt på bredden. Och vi jobbar då mot en teknisk målarkitektur som vi har valt att kalla förenklad förmånsarkitektur. Och det är ett sätt att bryta upp stuprören eller silosarna eller vad det nu heter i plural och bestämd form då. I syfte att möjliggöra då återbruk av regler, kod, gränssnitt och så vidare. Men som sagt även data eller information om de juridiska förutsättningarna ges för det här. Och juridiska förutsättningar finns numera åtminstone till del inom myndighetssfären i den nybildade utbetalningsmyndigheten.
Och med Utbetalningsmyndigheten kommer även Försäkringskassan ha ett mycket nära samarbete och informationsutbyte. Och ni ser också pilen ändrar lite form där upp mot Utbetalningsmyndigheten, alltså dubbelriktad. Försäkringskassan kommer att dela med sig av information om utbetalningar, men också få tillbaka impulser om var det kan förekomma felaktigheter och brott. Och de här impulserna måste vi sedan på lämpligt sätt återföra till handläggningen eller till vår egen kontrollverksamhet. Så, har vi kramat ut vad som går av digitaliseringen i socialförsäkringen? Nej, det har vi inte. Vi har bara sett början. Men vi har en utmaning eftersom vi var tidiga inom Försäkringskassan med digitalisering och nu sitter på ett stort arv, de här silosarna, och i form av en rätt stor teknisk skuld i gamla och delvis omoderna system. Kan vi då, min andra fråga inledningsvis, kan vi då samtidigt förbättra servicen, effektivisera förvaltningen och bli bättre på att bekämpa bidragsbrottsligheten? Ja, jajamensan, det kan vi. Och kan AI vara ett verktyg för det? Ja, jajamensan, det kan det. Definitivt. Men inte för allting. Och framförallt inte utan att vi undanröjer en del, främst lagliga hinder för det här. Där tänkte jag sluta. Tackar. Ja, tackar så mycket. Vi ska öppna upp för frågor. Och väldigt intressant, ska jag säga. Jag får en del frågor själv, så jag tänkte jag fyller på de som är kvar. Jag tänker just på det här med risker med att snabba på informationsflödet så här mellan olika myndigheter, aktörer i samhället, att det går så fort. Och den gamla skit in, skit ut principen, att vi tar vissa data för sanna, matar in dem i systemet och så finns det risk för den enskilda att den här felaktiga datan som matades in sprider sig i systemet, och konsekvenserna för den enskilde kan bli ganska stora om det då blir fel från början. Arbetsgivaren talar om med den månatliga arbetsgivardeklarationen att nej men, du var ju borta 2 veckor här och så fortplantar det där sig. Har du tänkt på just risker med systemet? Det är precis som du säger, Niklas, det är en risk som vi är fullt medvetna om det. Så att vi pratar mycket om det som kallas datakvalitet. Kan vi lita på datan och hitta mekanismer för att säkerställa att de här felen inte uppstår? Kan man garantera att de aldrig uppstår? Nej, det kan man naturligtvis inte. Det kan man inte idag heller. Men det gäller att vara medveten om det. Men det tycker jag inte ska hindra oss att gå den här vägen, definitivt inte. Jag tänker sen att vi ska öppna ändå för frågor från publiken också. Och då som sagt, det är ju handuppräckning som gäller om ni har några frågor kring detta ämne. Så handuppräckning, begär få mikrofon och så. Fullständigt uttömmande. Allt var glasklart. Eller också, ja. Här har vi en fråga här. Ja, hei. Takk skal du ha for et veldig godt innlegg. Jeg kommer fra NAV og er ytelsesdirektør der, med ansvar for de statlige ytelsene. Og mye av det du forteller om er veldig gjenkjennelig. Og det er jo akkurat dette mandatet med å effektivisere og modernisere, men samtidig ikke legge til rette for feilutbetalinger. Så drar jo du oss gjennom en verdikjede, og jeg lurer på i Sverige, hvordan er muligheten til å automatisk utbetale uten at det er søkt? For det er en problemstilling vi utforsker i Norge da, i forhold til at hvis vi har gode nok data inn, at vi da kan effektivisere på den siden og heller plukke opp de sakene hvor det er risiko for feil. Generellt kan man ju säga så att man måste ansöka för att få en utbetalning. Sen går det lite grann utanför min egen kompetens, men jag vet inte hur det funkar i föräldraförsäkringen så där.
Jag tror att man får ett barn anmäls till Försäkringskassan. Det är förresten Försäkringskassan som blir det första stället som det registreras och det sista som avregistreras sen när man dör. Men just när det gäller den tror jag att det inte behövs en ansökan. Men generellt är det en ansökan som måste ligga till botten för en utbetalning, ja. Jag kan lägga till, det finns bara en förmån där man inte behöver ansöka, det är barnbidraget. För det blir man automatiskt, har man rätt till när man blir bosatt i Sverige och får barn. Fler frågor? Tack. Veldig interessant og gode presentasjoner. Jeg er Ole Johan Heier, jeg er direktør for NAV Kontroll i Norge. Denne tilnærmingen, så Eva er min sjef. Denne tilnærmingen med å bruke av AI og dele informasjon på tvers av myndigheter også, men også internt i myndigheten, forutsetter jo at man følger GDPR. Ja. Kan du si noe mer om hvordan dere tenker å ha en effektiv prosess, da mener jeg virkelig effektiv prosess, på dette med å gjennomføre en DPIA på dette? För det vi jag tror vill vara krav om också i Sverige i henhold till GDPR. Så är det naturligtvis. Vi omfattas ju också av GDPR på det sättet. Jag har inget bra konkret sådär svar exakt vad vi gör, men jag vet att det är högt på agendan. Vi tittar på det. Jag nämnde ju mycket att de juridiska aspekterna är väldigt viktiga och inte minst integritetsaspekterna kopplat till GDPR. Och också kopplat till olika former av, vi har fått en del förändringar i lagen när det gäller sekretessbrytande bestämmelser mellan myndigheter och även myndigheter för att kunna outsourca en del grejer. Så att, ja, nej, jag kan inte svara mer konkret än så just nu. Men jag kan ta reda på mer och återkomma sen här, ska vi se. Ska se om det fanns någon mer fråga, så finns det en sista möjlighet. Så. Annars tycker jag att vi tackar för ett väldigt bra anförande med en applåd, och sen så